Bestäm koordinaterna för den punkt som ligger både på linjen x plus 2 i minus 3 är lika med 0 och på linjen 4x minus 9 i minus 12 är lika med 0. Så skulle jag skriva så här. X är därmed 2y minus 3 är lika med 0 och den andra 4x minus 9y minus 12 är lika med 0. Så ser du att du har ju positiv och negativ där nu, som ni ser kanske. Den där som jag ringer in nu. Men oftast, lite svårare på något sätt att det blir stora tal. Så ibland så finns också som heter att vi vill inte göra det helt enkelt. Därför att jag vill inte ha stora tal. Så om det händer så. Så använder vi istället det som kallas att vi tillvingar istället de andra som blir lite mindre tal. Så om jag multiplicerar det med negativ 4 då, så får jag negativ 4x. Så tar jag med 8y. Så tar jag med, med 12, är lika med 0. Så där är 4x minus 9y. Så tar jag med 12 är lika med 0. Okej? Okay. Så har jag den här blir 0 nu. Och det är med. Så har jag 17y. Negativ 17y är lika med 0. Alltså y är lika med 0. Där är jag redan klar. Vi ska använda den första linjen då. Och här är jag. X det vet vi inte. Y är lika med 0. Okej? Okay. Om vi bestämmer för x-värden då har vi x är därmed 0 minus 3 är lika med 0. Alltså 2 gånger 0 är 0. Så har vi x är lika med 3. Där. Om vi adderar båda led med 3.